Jävla nej, ingen jävla lall. Hörnäs, gå! Det ska bli sjukt kul. Precis som vanligt så... Det är så uppskattat. Så det blir så jävla roligt att bara se allt folk, hur peppade de är på det vi gör. Som feedback på en gång om det man har gjort på året, om det blev bra eller om det blev dåligt. Det jublar publiken som de oftast brukar göra. Då är det en snabb feedback på att de verkligen gillar det man gör. Och då blir man ju pushad till att vara större nästa år. Och ja, det är sjukt roligt. Sen att träffa så jävla mycket nytt, skönt folk, och så får man ju självklart inte missa mästarna heller. Ändå, jag tycker ingen ska ta och missa den här touren. Vi kommer leverera, faktiskt. Nummer 85. Alla är så peppa nya filmen, alla längtar efter den här filmen, de har väntat hela jävla året. Ja, precis. Och det är liksom någonting som du, jag, alla andra hjälper till att få till, och Petter redigerar och filmar. Det är så jävla grymt, alla stalkade. Det kommer bli riktigt Anders, grymt. Min påse med sex pers står i lastbilen. We want you.